Niklas Hammarström har precis vunnit Lasse Lindbergs minne med Your Mistress, Per Linderoths häst. Och du är ganska nöjd nu, va? Ja, såklart. Jag är jättenöjd. Hon är ju en fantastisk häst att köra. Så att, bara plus idag kan man säga. Ska du berätta lite om statistiken du har bakom henne? Ja, jag har kört henne 3 gånger nu och vunnit alla 3. Så att, det är ju en fantastisk grej bara det. Loppet idag då? Du fick ett ganska fint lopp. Ja, men det vart ju det. Elias ville ju köra ledningen. Jag hade väl en liten tanke om jag skulle prova, men han visade ju bestämt. Så att, ryggledaren är ju en väldigt bra position. Så att, när luckan kom, då var jag ju väldigt nöjd. I Matram är ju en väldigt bra häst som stod 20 meter bakom och försökte på en kön där. Men hon kom aldrig i närheten. Nej, men det är ju såklart en jättefin häst. Men det är inte så lätt att ta de där metrarna samtidigt när vi körde så fort det framme och så. Så att, det var ju tur för mig. Hon är ju bra, men du har lite extra feeling för den här hästen också, va? Ja, precis. Jag har ju alltid gillat henne hela karriären och jag har sett henne i tidigare regier och sådär. Så att, jag har varit väldigt glad när jag fick köra henne första gången där i Östersund. Så, men det är bara ren och skär lycka med den hästen. Ja. Det är väl det största lopp man kan vinna som lärling där, eller vad tycker du? Ja, jag tycker det. Det är väl elitlopps lärlingseliten, men det här slår nog högre för mig, det gör det. Jag är jätteglad. Hur firar man en sån här seger? Jag ska hem till dottern och sambon och så får vi väl laga något gott ikväll och ha något gott i glaset kanske och njuta av stunden bara. Ja, härligt. Tack. Tack.